Så, vi håller på med user interface här. Vi håller på med två stycken pages, exempel två här. När man kör exempel två-sidan här så ser man att de här ligger väldigt tajt. De där två boxarna ligger precis bredvid varandra, vilket inte är så jättesnyggt. Så om vi tänker oss att försöka fixa till det så kan man göra så att de här boxarna har en... Man kan jobba med margins till exempel. Så att om vi tar här i den boxen så kan vi skriva så här, box, och ska vi sätta marginaler någonstans. Se om vi hittar det. Där. Och då är det top, right och bottom och left. Och här får man experimentera lite grann beroende på vad man vill ha för någonting. Om vi bara kör där ska vi se vad som händer. Så. Och så kan vi kanske... Så. Då ser vi här att marginalerna blev 0,5 där. Och vi kanske ville ha, ska vi se, vad hade vi där? Top, right, bottom och left hade vi där. Vi vill ha right också. Då är det där. Så om vi tar 0,5 där också då. Se om det ser bättre ut. Ja, nu ser vi att det är 0,5 där, 0,5 där. Så det är lite mera space, ser det. 0,5, 0,5. Vilket gör att det ser lite snyggare ut. Så. På det sättet kan man göra. Man kan också bestämma, precis som vi gjort förut, kan man bestämma bredden på boxarna. Hur stor del av den ska vara. Jag skulle kunna också skriva så här, box set width på hela boxen och så kan jag bestämma då en viss del av boxen till exempel, eller sidan, box. Och så tar jag page width och så tar jag till exempel ja, dela på två. Då kommer den här boxen att på bredden vara hälften av pagen, alltså sidan. Och då ser ni att det blir väldigt stor skillnad. trycker så. Då ser jag att den här är halva sidans bredd, förutom att jag har en marginal på 0,5 där och 0,5 där. Så kan man experimentera då för att få ut precis det man vill ha. En annan sak som man också kan jobba med förutom marginaler här är om man tänker sig inuti den här så kan man ha texten inuti boxen så att den läggs längre in. Och det kan jag göra på det sättet med något som heter padding. Så att jag sätter padding, box, set padding. Och då har vi också här top right, bottom och left. Så om jag till exempel har, vi kan sätta lite olika värden här. 2 på topp. Och så kan vi ha 2 på right. Och så kan vi ha 3 på bottom. Och så kan vi ha något annat värde på, oj, på där på left och så måste jag avsluta med en parentes. Så, då kommer den här texten att vara inne, lite mer inne i själva boxen. Så om jag trycker på run här nu, och trycker på den där och så ser vi nu, så ser vi att den här boxen som jag har här, den har paddat in själva texten så att den är liksom inuti. Och här har vi marginaler på en halv så. Och så ser vi att på grund av att vi har paddat in den här texten lite grann så har de här också blivit bredare så. På så sätt kan man jobba med själva boxarna och texten och bilderna så att man får dem precis som man vill ha. Det här kan man hålla på i all evighet. Men det orkar inte jag med nu. Men ni förstår. Padding är alltså inuti boxen. Till exempel texten inuti boxen. Margins är liksom att själva boxen har marginaler ut mot andra boxar. Och sen har man ju bredd och höjd på boxarna också där. En annan sak som jag tänkte visa här i den här filmen också är att om man vill gå tillbaks till en föregående bild. Här såg vi om det här med push, att vi pushar, vi lägger den här pagen, alltså sidan på stacken. Och sen när vi kommer hit så pushar vi den här tvåan. Så nu har vi alltså pushat exempel ett och exempel två. Så vi har två stycken sidor på stacken. Så om jag nu vill gå tillbaks till exempel, om vi säger att jag trycker på den här I'm on the bottom. Om vi trycker på den. Vi kan ta här box. On tapped hade vi förut för att man ska kunna trycka på någonting. Och då, om jag då vill gå tillbaka,
så ska jag inte liksom bara gå tillbaks till den andra sidan, för då i så fall om jag skulle ta pusha den sidan så skulle det betyda att jag hade först exempel 1 sidan som jag hade pushat, sen hade jag exempel 2 sidan som jag hade pushat, och sen när jag skrev push exempel 1 här igen, om jag bara tryckte på code här och exempel 1, då skulle det betyda att jag hade exempel 1, exempel 2, exempel 1 på den här stacken, och det vill jag inte ha, utan jag vill gå tillbaks. Vad gör jag då? Jo, då plockar jag bort den här exempel 2 sidan. Och hur gör jag det? Jo, det gör jag på följande sätt, att jag använder wall och sen tar jag pop page. Så. Det betyder att den här bild, pagen som jag är på just nu, exempel 2, den poppar, den plockar jag bort. Vad händer när jag plockar bort den? Och då kommer jag tillbaks till exempel 1 sidan. Då är det bara exempel 1 på den här. Ska vi se vad som händer. Jag trycker run, trycker där. Och nu är vi på alla de här. Och så ser vi här att den här är markerad. Och det betyder att jag ska poppa den här sidan, jag tar bort den och kommer tillbaka till första sidan. Om jag nu trycker tillbaka här så slutar den här, eftersom jag bara har exempel 1 på stacken. Så att när man vill gå tillbaka till den sidan man har varit tidigare på, innan man kom till den här sidan, då ska man ta wall pop page och inte hämta exempel 1 igen. Ja, så det var lite exempel hur man dels kunde strukturera de här boxarna med margins och paddings och width, och dels hur man kan poppa pages.